Så, del två börjar. Och vi börjar med backspegeln. Vi tittar bakåt på ett par av våra hästars prestationer. Om vi börjar då på lördagen uppe på Åby. Mm, det var det V75. Ja. Yeah. Och vi hade lite risiga spår den dagen. Mm. Så att det var ju ingen jätteskräll att vi fick tuffa uppgifter. Men samtidigt så var hästarna inte så bra som jag hade räknat med. Framförallt till dåligt debatt och Sevilla tyckte jag var blekare än väntat. Ja. Medan då Jensen Persson, hon blev ju bara över där utifrån. Hon är inte ens den där som tar en längd på någon annan, utan hon deltar i starten. Hon blev hängande och fick krypa ner och så körde jag över. Plocka upp det som gick då. En bra avslutning var att ledde till ett femte pris. Men tävlingsdagen som sådan var inget att skriva hemma. Nej. Inget brev där. Nej. Okej. Okay. Men sen kommer vi till nästa dag. Det var söndag, det var Kalmar. Då gick det bättre. Då gick det rätt bra. Ja. Mm. Då hade vi, då kom vi med en laddad bössa. Då hade vi fina hästar från bra lägen och lämpligt motstånd. Och vi hade fyra hästar med oss, tre vann och ett tredje pris. Mm. Och den hästen som blev trea gjorde också ett bra lopp, Star och Peanut. Det loppet skulle jag vilja ha kört om naturligtvis, men så är det när man förlorar. Man har alltid provat något annat. Men Star och Peanut gjorde ett bra lopp han också. De tre som vann var ju Talidja, den nya tyskan som jag varnade för i programmet förra veckan, att jag tyckte det kändes rätt. Mm. Hon gjorde allting väldigt enkelt för sig, bara höll upp ledningen och sprang ifrån dem. Jersey, som berättade för oss i vid andra priset i Halmstad att nu har poletten fallit ner. Mm. Och hade smaskigt springspår och han gjorde ju också allting rätt där då, och reglerade loppet från ledningen. Trots lite tryck. Mm, i omgångar. Ja. Och Lackguy Boko som var uppe för att få en, eller han var ute för att få en genomkörare inför V75-finalen av annan dag. Mm. Och han var ju precis lika bra som han var i V75-segeln då. Så att allting är under kontroll när det gäller Lackguy Bokos förberedelser då. Mm. Det var en bra dag. Ja. Mm. Utmaningen hade vi också. Men du, hade vi inte en tävlingsdag i tisdags? Nej, just det. Det är onsdags till det. Ja. Onsdags, ja. Onsdags var det. Mm. De får vi inte glömma ju. Ja, vissa kan vi glömma. Men jag kan bara tillägga en sak. Alltså, från förra veckans avsnitt så gjorde jag en blunder där. Jag glömde ju And the Way We Go och jag glömde Global Duty. Ja. För eftersom jag var så korkad så jag bara tittade på dina uppsättningar. Men nu var det ju två av dina duktiga... den ena var en lärling och den andra var väl... Det var lärlingar bägge två. Ja. Men den tävlingsdagen där, det var ju både vin och vatten. Rapid Pal var ju då den vinnaren vi hade i onsdags. Och han går ju från klarhet till klarhet. Jag är alltid nöjd med den hästen. Och han utvecklas också hela tiden. Så att... ett fint lopp från tillägg och så avväpnade de till slut och vann på lätta fötter. Sen var det ju Redford som jag får gråa hår av. Jag var ju optimistisk med honom inför. Jag tycker han har känt så spänstig nu här hemma i träningen och han värmde bra också. Och jag hade bra känsla när jag körde upp bakom startbilen, men likväl hade jag inte mycket att skjuta med när loppet gick. Det var till hans försvar en sån där... På grund av alla minneskadorna så var banan lite lösare än vanligt i onsdags. Och många hästar galopperade också. Ovanligt många. Och det är ju så, ju större häst man har, ju viktigare är det ju med fästet. Mm. Och Redford är den största hästen vi har i stallet. Det är en jätte. Mm. Och jag ska inte såga hans möjligheter framöver. För det kan räcka med att han kommer ut på en bra bana igen nästa gång. Så sitter det där. Men jag kände när bilen släppte och att jag hade liksom inte speeden i honom. Och likadant var det kvar när anfallen kom i tredje spår. För jag satt ju dödens. Så var det liksom ingenting att svara upp med.
Så att han var galopperad som slag i sista sväng och Redford fortsätter att underprestera. Vi jobbar vidare med honom och sen hade vi lite andra, tredje, fjärde pris under kvällen. Jag tyckte Global Duty gjorde det bra. Jonas körde ett bra lopp med honom också. Ja. Gick fram i rätt läge och försökte krossa vinnaren då från, som gick i ledningen. Men han fick ge sig med ett huvud. Mm. Men det var en mycket stark insats igen av Global Duty. Han kan snart byta ut sin andra pris mot några segrar, tror jag. I övrigt så, Ödas Royal, han tävlar ju som jag sa innan mest med sig själv. Överpacear ju varje gång i ledningen och blir det är lite Anders Holmertz över honom. Mm. Kommer du ihåg honom? Mm. Han är i Sverige. Han är världens snabbaste simmare på 30 meter. Ödas Royal är ju lite grann åt det hållet också. Så att han måste lära sig hushålla med krafterna. Det går ändå rätt, åt rätt håll tycker jag. Så att, ja. Då har vi gått igenom det som var värt att nämna. Ja, okej. Okay. Bra, då kommer vi till utmaningen förra veckan. Och utmaningen förra veckan var att Jocke skulle vara Finland, Suomi. Och jag skulle vara Sverige, Ruotsi. Och hur gick den matchen då, Jocke? Ja, de som har sett den, de vill ju bara glömma den. Och de som var med, de förnekar att den har hänt. Så att, okay. Jag kommer faktiskt inte ihåg hur det slutade. Nej, den slutade faktiskt 5-2 till Sverige. Gjorde det? Mm. Mm. Men finnar är vanliga för sånt och du är ju halvfinne numera. Just ja. Sen har jag en punkt som man kan inte diskutera så ofta, men jag skulle gärna vilja veta lite mer om hästskötarens roll. Kan du inte ta oss igenom vad gör en hästskötare och liksom dagligen eller vad gör de under en vecka liksom? Ja, så hästskötaren har ju jättemånga nödvändiga, viktiga uppgifter som bara med utfodring och släppa ut och köra hästar och ta hand om all utrustning och sådär. Men sen så finns det den här biten var de gör skillnad. Och den där känslan och fallenheten för att jobba med djur är så otroligt viktig. Så att det som kan skötaren kan vara hela skillnaden mellan att hästen älskar livet, trivs, äter, fungerar i vardagen och så vidare. Och det är den här hur man kommunicerar med hästarna och snackar med dem och får dem att både trivas och leka och tänka till och stimuleras och alla de bitarna. Så att man kan säga att det finns ju en hel del arbete som bara måste göras. Mm. Och sen finns det då de här bitarna som gör skillnad. Och precis som att kusken har alla möjligheter att göra fel och rätt, så har tränaren också det. Och skötaren också det. Och det gör ju också att det öppnar upp en stimulans för att det här är ju fantastiskt kul när man får hästen att funka. I de små detaljerna i det vardagliga, det kan vara vid transport, man ska tävla på andra banor eller förberedelser och sådär. Så att det är ingen slump att vissa skötare har en väldigt fin, ett fint CV eller duktig och mycket meriter som skötare, att de får hästarna att blomma helt enkelt. Mm. Är det fortfarande väldigt mycket kvinnliga skötare än manliga? I Sverige är det. Mm. Kommer man utomlands så slås man av att det är nästan bara män som jobbar med hästarna. Medan i Sverige och i Norden då, så är det mycket tjejer i stallarna. I vårt stall är det så att killarna jobbar ju med unghästarna. Plus att vi har några grabbar som jobbar med tävlingshästar också. Medan tjejerna bara håller på med tävlingshästar. Mm. Okej. Okay. Hur mycket jobbar de? Ja, jättemycket är väl svaret. Med det tävlingsprogrammet vi har med lunchlopp och med kvällstrav och tävlingar på helger och natttrav. Mm. Ett jävlens påfund.
så är det ju ohållbart att få en vettig arbetsvecka och att hinna med jobbet som skötare. Sen är det ju en tävling vi håller på med. Och precis som alla som håller på med tävling så är det ju upp till var och en hur ambitiös man är. Och jag upplever som att det är väldigt många medarbetare, många hästskötare som är sin egen chef, har sina egna högt ställda krav på vad som ska göras innan man går hem. Så att man tittar inte på klockan utan man tittar på jobbet och tittar på hästen och sådär. Så och det kan vara samma sak som gör att det här jobbet är väldigt kul. Mm. Men att man inte kompromissar med vad som ska göras. Så att det är många som är i den här branschen som jobbar för mycket. Både kuskar och tränare och hästskötare. Mm. Okay. Är det lätt att få tag i bra skötare? Nej, det är som i alla branscher. Om du ska ta på en kock eller du ska ta på en hästskötare eller någonting annat. De duktiga är det ont om. Och håll hårt i dem när du hittar dem. Mm. Okay. Bra, då är del 2 slut och vi återkommer med del 3 om en liten stund.